Alltså nu är final. Sakis mot Lewis, Stockholm mot Uppsala. Burken. Stockholm Betrayer mot Stockholm Pure. Boris ska på jävla skrubbgrej. Var det Kila, en jävla ryss? Jävla stenbundningar. Oj, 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 det är sämre. Bra! Plus på blå. Mer. Laser. Nu är det setup här, kolla. Round 4. Fight. Uh-oh, han dog. Där kommer movet man bara behöver göra. Jag sitter första, oj! David Gino, inga mitt. Get ready for the next pass. Devlin har bara, Devlin har bara en mitt. Och DF3, och bak 4. Oh my god. It's over.